Mos är de värdiga vinnarna av Paradise Hotel 2018. Men nu ska det avgöras hur den här prissumman på 500 000 kronor kommer att fördelas. Och kan de verkligen lita på varandra? Eller kommer någon att kasta kulan? Inför kulceremonin så är jag faktiskt ganska taggad på att se Mos kasta kulan. Jennifer, fan släpp kulan. Det är fan dags nu att det är en tjej som gör det. Jag ser gärna att Mos bombar kulan på 500 000. Boom! Jag är sjukt taggad och jag hoppas verkligen någon smäller. Alla tror att Mos kommer kasta kulan, men jag är väldigt liten på Mos och jag hoppas verkligen att jag kan göra det. Jag är riktigt taggad för kvällens kulceremoni och det ska bli jävligt gött. Och jag hoppas han vågar kasta kulan, så jag tror på honom. Fuck, alltså, jag är så jävla nervös att jag kan dö nu. Tänk om Jennifer kastar kulan nu. Fan också Robin, det är ditt eget fel. Du svek henne först. Nu är det dags för henne att svika mig. Jag är så nervös. Mos har ju ändå kastat mig en gång. Han har ju sagt att han kunde köra utan mig. Jag hade önskat att det inte hände, för då hade jag ändå stått där och litat på honom 100%. Men nu kan jag ju inte det här, liksom. Jag kanske ska kasta den här kulan. Välkomna. Tack. Tack. Jennifer Mos. Yes. Ni är här för att göra upp om prissumman på 500 000 kronor. Yes. Varsågoda och ta varsin kula. Jag kommer att lägga upp en sedelbunt i taget. Varje sedelbunt består av 50 000 kronor. När jag lagt upp alla pengar så kommer jag att lägga 500 000 kronor på brickan. Då kommer jag att vända på timglaset. När tiden är ute så är pengarna era. Men om någon av er väljer att släppa kulan innan så vinner ni de pengarna som ligger på brickan och er partner går lottlös. Har ni förstått? Yes. Yes. Nu kommer jag be er vända er om så ni har ryggarna mot varandra. Kom igen nu, Mos. Släpp den jävla kulan. Jag vill verkligen att Jennifer ska gå därifrån tomhänt. Jennifer, du är värd pengarna. Släpp kulan. Jag kommer nu lägga upp första sedelbunten. 50 000 kronor. Att stå rygg mot rygg känns så jädra jobbigt, för jag ser ju inte vad han gör. Skulle känna mig så mycket tryggare om jag bara kunde titta på Mos. Nu kommer jag kanske förlora väldigt mycket pengar. Hoppas inte Jennifer sviker mig nu. Hundratusen kronor ligger på brickan. 100 000 kronor. Mos, anledningen till att jag gav den avgörande rösten till dig är för att jag kastar kulan. Du vet själv att du inte kan lita på Jennifer. Kom igen, kasta den jävla kulan nu. Snälla, släpp inte kulan. Vi litar på varandra. Kasta inte, kasta inte, kasta inte. 50 000 kronor. Det är inget emot att behålla våran tillit. Det finns ingen chans att jag kommer kasta kulan. Jennifer har nog sett mig förr med en kula. Och vad gjorde jag sist? Jag höll i den. Kanske gör jag något annat denna gång. 150 000. Det är fan inte värt de pengarna. Gör inget dumt nu, Mos. Kom igen nu, Mos. Släpp kulan för fan. Jennifer ska inte få några pengar. Då är vi uppe i 200 000 kronor. Kasta kulan nu, kom igen då! Var en jävla fegis, det är Paris Hotel. BAM! Rätt ner i backen! Fan, kom igen nu, alltså ni måste fucking släppa kulan, vad händer? Så jädra nervös jag är nu. Vad tänker Mos nu? 200 000, nu är kulan tung.
Vad tänker Jennifer nu alltså? Det handlar om väldigt mycket pengar och man vet aldrig vad sin egen partner kan göra. Alltså shit, tänk om man kastar. 250 000 kronor. Yes! Wow! Yes! Bam! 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 Rätt ner i backen, sa Jeppe Johansson hade sagt. Kungen, mannen! Fan vad jag älskar dig! Fan vad underbart! Fan vad jag älskar dig, alltså! Mos, fy fan för dig! Jag litade verkligen på dig. Fan kunde jag blivit så här jävla lurad? Alltså, vad fan håller han på med? Mos kan fan dra åt helvete. Grattis, Mos. Du slängde kulan nu för 250 000 kronor. Tack. Beklagar, Jennifer. Det betyder att du kommer lämna tomhänt. Yes. Men innan ni gick in i kulceremonin så fick ni ett varsitt uppdrag. Att bestämma en person som ni skulle dela resterande pengar med. Jennifer, vem skrev du? Nina. Varför skrev du Nina? Jag skrev Nina för att han skulle känna sig säker på att inte jag skulle kasta kulan. Det är det som är det jobbigaste nu då. Vi sa ju att han skulle skriva Rebecca och jag skulle skriva Nina. Ta inte Rebecca, snälla. Jag orkar inte. Nej, men jag kommer inte göra det. Jag kommer inte göra det. Jag tar Nina. Gör det. Det vill jag. Ja, jag tycker jag. Om det vill jag ta? Rebecca. Ska jag ta Rebecca? Så om Mos nu har valt någon annan Rebecca, då kommer jag bli sjukt besviken på honom. För jag har visat gång på gång på gång att han kan lita på mig. Nu är det hans tur att bevisa att jag kan lita på han. Mos, du släppte på 250 000 kronor. Stämmer. Vilket betyder att en av de gamla gästerna kommer få resterande 250. Ja. Nu frågan, vem har du valt? Svårt som fan, men tänkte lite på Nina, men... Jag poppis. Jag hoppas hon älskar mig ändå. För det finns bara ett självklart val och det är Rebecca, den underbara systern till Jennifer. Jag älskar er båda, det var så sjukt jävla mycket. Jag fattar vad som har skett, för jag har ju... förlorat pengarna på ett sätt, men nej, inte förlorat pengarna. För att Rebecca kommer dela pengarna med mig. Och det hoppas jag verkligen, alltså. Kan inte bråka någonting med Rebecca nu då på typ ett halvår. Så jävla gött, alltså, det var den bästa tanken jag gjort. Jag är så jävla nöjd. Alla de här bakom mig fucking äta bajs. Folks ansiktstryck när jag kastar kulan, det var jubel något åt i helvete. Men sen när jag nämnde Rebeccas namn, då var de inte så jävla glada längre och det var jävligt kul att se. Varför valde du att dela pengarna med Rebecca? För att det var ett självklart beslut. Jag ville dela pengarna med Jennifer, men samtidigt så har jag hållit i en kula innan och nu var det dags att släppa den. Och då kände jag att jag hade ett alternativ att ge Rebecca dem för att jag litar så pass mycket på Rebecca att Jennifer får de här fina pengarna. Nu får Rebecca hälften, vad tänker du om det? Det funkar skitbra för min del. Grattis Mos, grattis Rebecca, en kvarts miljon var. Fan vad gott att ha vunnit Paradise Hotel återigen. Jag är så jävla lycklig just nu. Jag har vunnit med den finaste personen på hotellet, Jennifer. Känslan den är så obeskrivlig just nu. Vi har haft så mycket motgångar i detta spelet och äntligen så blev det medvind. Fan vad kul vi har haft. Paradise Hotel. Nu kan jag sedan bara dela på pengarna som vi delat på den här upplevelsen. Jag är så sjukt glad. Skål då, hörni! Det känns helt sjukt att Paradise Hotel är över. Och det har varit en jädra berg- och dalbana här inne. Det händer så jädra mycket hela tiden. Jag har fontän i mitt rum. Det roligaste med denna säsongen det har varit att få träffa Jennifer. Hon har gett mig kärlek, hon har gett mig trygghet. Det är sådana människor jag älskar. Tack så mycket. Tack så mycket.
Sveriges förening. Jag kommer sakna Mo såklart. Och alla egentligen. Det är alla människor som har gjort min vistelse här väldigt speciell och rolig. Det här var det finaste som kunde hända. Ja, det var det faktiskt. Fan vad bra du. Stort grattis till Mos och Jennifer som har vunnit den här säsongen. Och självklart så kommer de att gästa Studio Paradise på Viafri direkt efter det här. Light a fire they can't put out. Carve your name in.